Hej tittare och välkommen till en videorecension som idag blir filmen Mission Impossible Fallout. Det är den sjätte filmen i serien om agenten Ethan Hunt spelad av Tom Cruise och hans team i organisationen IMF. För att inte berätta för mycket om filmens handling kan jag i kort form berätta att Ethan Hunt får i uppdrag att stoppa en man som planerar ett sprängdåd. Jag har följt filmerna sedan 1998 när jag spelade Mission Impossible till Nintendo 64 och innan det såg jag tv-serien från 80-talet. Vad jag inte visste är att tv-serien är egentligen baserad på en tv-serie som gick på 60-talet. Jag har gillat att se Tom Cruise i många filmer som bland annat Den sista samurajen, Top Gun, Minority Report och Rain Man. Mission Impossible Fallout är en mycket sevärd spionfilm. Den har en intressant handling med teamet som består av återkommande figurerna Benji spelad av Simon Pegg och Luther spelad av Wing Rames. De får i sällskap av nya figuren CIA-agenten August Walker spelad av Henry Cavill, mer känd i rollen som Stålmannen i Man of Steel och dess uppföljare Batman vs. Superman, Dawn of Justice och Justice League. Han gör en mycket bra roll och många scener är sevärda. Den har också en häftig biljakt som kändes väldigt lång, som den vore 10 minuter lång. De flesta actionfilmer som jag har sett brukar biljakten vara ungefär 5 minuter lång. Jag är faktiskt imponerad med tanke på att de har lagt mycket arbete på denna biljakt med förarna som körde och gatorna som man planerade under inspelningen. Jag är nöjd med filmen men undrar om det finns planer för ytterligare en film. Jag ser gärna en till. Jag ger filmen betyget 4 av 5. Det var allt och tack för att ni tittade.